God morgon och välkomna till den här rapportkommentaren. Med oss på länk har vi Academedias vd Marcus Strömberg. God morgon Marcus! Men, God morgon. Ni God morgon. levererade en stark rapport. Både rörelseresultatet och nettoomsättningen förbättrades. Kort Marcus, vad ligger bakom det här? Vi skördar framgångarna av de investeringarna som vi har gjort både i Sverige, på campus, på yrkesutbildning på faktiskt att öka kunskapsresultaten och kvaliteten och de internationella satsningarna. Vi växer ju totalt 15 varav 7 är organiskt. Den internationella verksamheten växer faktiskt hela 50 i det här sista kvartalet. så att, Vi har lagt en bra grund och det skördar vi också resultaten av nu. Kommer ni då att lägga fortsatt fokus på den internationella verksamheten framöver? Som det är nu så är 40 av vår verksamhet vuxenutbildning och internationell verksamhet. Och det långsiktiga målet är 50 så att Vi kommer att fortsätta satsa i Tyskland och vi kommer att satsa i Nederländerna och troligtvis kanske också något ytterligare land. Och det är ju hela idén med Academedia, att stå på flera olika ben att skapa stabilitet, att ha olika utbildningsprofiler att lösa samhällsproblem. Så att vi kommer fortsätta den strategin. Vill du prata lite kort om det som hände i våras när försäljningen av Academedia till sist avbröts? Har den här stormen från det här lagt sig, skulle du säga? Ja men Absolut. Och det är ju så att där man jobbar med en samsynsviktig verksamhet som vi gör så är vi ganska vana vid att det kan hända saker som får medial uppmärksamhet. Vårt fokus är alltid att jobba med, med verksamheten. så att Det är faktiskt ingen fråga alls längre. Det var ju då ett bud som kom, men hur ser det ut nu för tiden, kommer det ofta bud? Kan du kommentera någonting kring det? Jag kan inte kommentera det, men det är klart att ser man på Academedia och den internationella utbildningsmarknaden så är det väldigt spännande. Och det är klart att Många investerare i Sverige kanske inte har den här blicken på att Academedia är så pass stor internationellt och att det finns ett antal internationella aktörer som värderas väldigt högt, som växer och utvecklas. Och där står vi ju nu med ett väldigt spännande ben och det tror jag kommer fortsatt väcka intresse. Sedan andra halvan av 2022 så har ni påverkats en hel del av inflationen då med stigande priser på mat, el och lokalhyra samt viss löneinflation. Hur har det blivit, eller hur står det till nu? Har det blivit bättre nu när inflationen är lägre och hur ser det ut resten av året? Vad ser du framåt? Nej, men det är klart att då var man ju orolig när hela den här inflationen slog till och vi jobbade väldigt hårt med att förbereda oss för det. Nu tycker jag vi har parerat de här två åren på ett fantastiskt bra sätt. Skolpengen ska ju reflektera inflationen, vilket den nästan har gjort. så Vi har fått jobba också med insatser för att effektivisera verksamheten. Så att de två sista åren har vi ju kanterat, trots det här ganska så bra. Nu går vi in i en mycket lägre inflationsmiljö, men det kommer ju också att säga att skolpengen kommer ju inte vara på den nivån som det har varit tidigare. Men vi tycker att det är väldigt bra att det är positivt, det är stabilare. Det är klart att om man tänker på hur mycket köttbullar vi köper varje vecka eller hur mycket pasta eller ris eller kyckling vi tar in så det är det klart att vi påverkas av de kostnaderna. Och nu är det mycket, mycket mer stabilt. Framförallt allt ser vi ju en av Sveriges största beställare av datorer och det är vi väldigt glada att de priserna faktiskt stabiliseras nu. På tal om skolpengen, Markus. Nu utreds ju införandet av en nationell skolpengsnorm, den så kallade skolpengsutredningen. Och den första delen av den här utredningen som då rör grundskolans olika former, den ska presenteras senast i april 2025. Hur påverkar det här utfallet er? Men vi hoppas ju väldigt mycket på detta. Alltså vi vet ju att skolan rent generellt sett är dåligt finansierad. Att det är en väldig variation mellan olika kommuner. Att många kommuner jobbar med gas och broms. Och det där påverkar ju skolresultaten väldigt mycket. Så vi ser framför oss att det är ett mer stabilt system. En bättre finansiering till skolan. Och Det kommer göra att vi får bättre förutsättningar att jobba långsiktigt. Vi finns ju i hela Sverige. Men är du en skola i en kommun där skolpengen kan variera väldigt mycket mellan åren. Det är klart att det är svårt. Men vi har skapat en modell som faktiskt fungerar. Men jag, jag är förhoppningsfull inför detta. En helt annan men likväl intressant trend är ju det här att barnafödandet i Sverige har ja, men kollapsat kan man säga sedan 2022 och nu ligger på lägsta nivån på 20 års tid. Har du någon reflektion kring det här? Ja, men absolut. Det här är ju någonting som vi följer väldigt noggrant som vi har vetat om och som vi förbereder oss för. Vi tar ner kapaciteten på vissa ställen. Men det är viktigt att påminna om att det ser väldigt olika ut. på olika ställen. Alltså, gymnasieskolan växer ju fortsatt väldigt mycket. Och anledningen till att det här sker just nu det var ju att barnafödandet var lågt för 20 år sen. När de tittar på prognoserna framåt ser de alltid stabila ut men historiskt så har det varit svängningar. Och det brukar faktiskt svänga tillbaka väldigt kraftfullt. Men vi är väl förberedda och gymnasiet har fortsatt goda förutsättningar. Och det får sätta punkt för den här intervjun. Tack så jättemycket, Markus, för att du var med oss på länk. Tack så mycket. Och tack till er för att ni har tittat. EFN Direkt där tillbaka som vanligt vid 11.30, så missa inte det.